Markus Krunegård, den här singeln kom för bara någon månad sedan och är en upptrappning inför plattan som kommer komma i juni. Men kolla vilka snygga bilder. Ja, det är fantastiskt. Var är det här plåtat? Spånö. Skåne. USAs Skåne. Ja. Det är 2 timmar söder om Los Angeles i någon öken. Ja. Det är lite sugar skull över det hela. Snyggt. Jag vet inte vad det är, men ja. Ja. Kul, va? Det är bra. Ja, det var en rolig resa framförallt. Vi hyrde en sån här husbil. Vi var där på semester och så... En sån här Breaking Bad husbil. Exakt en sån. Precis. Var kokar ni i? Ja, precis. Ja, men det var inte så mycket kalsonger och gasmask, men i övrigt var det... Ja, så åkte vi runt och gjorde det där, så det var roligt. Smugglade ni någonting över gränsen där? Det var nära att vi gjorde det, men... Vadå för någonting? Men det var inte hit. Nej, men vi blev stoppade av en gränskontroll. Nej, men för gränskontrollerna finns liksom inåt landet också. Och det visste inte vi. Hur ska man kunna veta det? Vad var det ni försökte smuggla då? Men det kommer en platta. Ja. Och den är nästan färdig. Du ska bara sortera bort lite låtar för du har spelat in för många. Och innan vi slog på kameran här så diskuterar vi mellanrummet mellan låtarna. För det är inte oväsentligt. Hur lång paus är mellan låtarna? Nej, precis. Nej, jag tycker det är väsentligt. Om man nu lägger tid på, på låtordning och sådär så vill man ju tänka på hur långt det är mellan låtarna också. Och det är som jag har förstått i alla fall på Spotify och iTunes. Ja, men då i alla fall så när man masterar skivan så bestämmer man mellan låt 5 och 6 är det 6 sekunder och mellan låt 6 och 7 är det 3 sekunder eller någonting. Och då är det oftast iTunes... en sorglig låt som det är lång paus efteråt eller en eftertänksam låt? Det är alltid långt efter sorglig låt. Nej, ja, jag vet inte, det är väl olika. Men du ska koka ner här och sätta upp en... Tänker du mycket på plattans dramaturgi och hur skulle du vilja ha den i sådana fall? Ja, det gör jag. Och det är ju totalt meningslöst, men det lägger jag ner mycket. Hur vill du ha det då? Fast varför är det meningslöst? Nej, men som folk och som jag själv lyssnar idag och alltid har gjort. Jag lyssnar liksom på en låt. Det är väldigt sällan jag lyssnar på en hel skiva. Mm. Så om man nu tänker så, men nu tänker inte jag så. Så då lägger jag ner mycket tid på det. Men det jag skulle komma till med mellanrummet är att på de här tjänsterna man lyssnar via, till exempel Spotify, då blir det ju bara samma mellanrum hela tiden. Det tycker jag är tråkigt. Man vill ju ha variation i mellanrummet. Ja, man måste ha variation i mellanrummet. Men i vilket läge har man... Du skriver ju otroligt personliga texter. Som, det är en stor del för mig när jag lyssnar på dina låtar. Mm. Var har de här texterna uppstått i för känsloläge? Det är ju någon slags pågående dokumentation av Markus Krunegårds liv av Markus Krunegård. Så det är väl sista 2 årens förehavanden. Så, ja. Har du någon metod för att iaktta dig själv? Nej, men det brukar bli komma av sig själv. Alltså det det blir liksom, man gör allting tills man är sjukt läst på det. Man skriver låtar tills man är så trött på Markus Krunegård så att man är färdig med det. Och sen när man är i studion tills man är lika läst på det. Och sen pratar man och försöker få ut det. Så här. Tills man inte orkar se sig i spegeln. Och sen turnerar man tills man undrar om någon verkligen kan tänkas vilja se Markus Krunegård en 5:e gång i Sundsvall. Och sen börjar det om. Så ser livet ut. Det låter lite som att det finns en viss liksom, utmattning över det här. Den här... Ja, men det passar mig bra. Jag har svårt att veta när jag ska sluta annars. Så då... Kraften tar slut. Vad gör du i pausen då, mellan de här varven? Ja, men alla de där skedena pausar ju sig själv när de är klara på något sätt. Så det, jag vet inte riktigt. Det är snarare hur man hittar kraften till nästa skede. Va? Pausen kommer väl när den kommer? Ja, jag tycker alltid det är panik när man precis har släppt en skiva. Då är det liksom, jaha. Det är inte så att du ägnar dig åt att skjuta rävar emellan eller gör någon typ av så här fritidsintresse. Skjuta rävar? Ja, nej, det var ett väldigt dåligt exempel. Nej, men det finns ganska bättre. Roligt exempel. Laga mat kanske. Ja. Nej, men jag gör väl det folk gör mest, men... Men sen hux flux så har man några låtar då. Ja, det är ganska självinstruerande. Eller magiskt kanske man också kan säga. Eller kött och potatis. Men det händer av sig själv. Jag tycker vi går på magin faktiskt. Ja. Det var roligt. Mm. Rastlös blod heter plattan. Och när kommer den? 4 juni. Ska du ut på turné sen? Ja, men lite i sommar. Lite... Ja. Russinen och kakan turné och sen längre turné i höst.
Säger inte du Wussin under kartan? Nej, det gör ni i Linköping. Jaha. Finns det en beef däremellan alltså? Ja, fast jag deltar inte i den. Gör du det? Mellan Norrköping jag, och Linköping? Jag har ju försökt läsa in. Jo, men jag deltar i den. Gör det? Okej. Ja, det gör jag. Men hjärtligt får jag väl tillägga. Men... Hyggligt. Markus Krunegård, tack så mycket för att du kom hit. Och lycka till. Du står dig hårt med mig, heter Singen. Och plattan kommer i juni. Mm. Tack snälla. Tack själva.